Nu är det igång. Vi gratulerar lilla Julio idag. Med blommor och blader vi gör henne glad. Vi gratulerar våra Julio idag. Ett fyrfärdig lever för Julio. Ja, han lever. Hipp hipp hurra! Hurra, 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 Hurra! Hurra! Och att det kommer gå. Nej, Kajsa. Kom. Jag måste göra ett trick med Kajsa, annars sitter hon här. Kajsa. 2 minuter. Kör ni? Filmen rullar. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva o Júlio! Viva!